Så jag lämnar ordet fritt till er här. Ja, men då börjar jag då. Jag heter Mona Eriksson. Och att jag kom i kontakt med det här med dyslexifrien, det är faktiskt min kollega Caroline W. Andersson heter hon så. Hon jobbar på ambulansen i Halmstad. Och vi började prata lite grann och så fick jag reda på att hon hade dyslexi. Och den här balansoljan som vi har druckit nu, som jag har druckit den i nästan 2 år och du har druckit den längre. Lite drygt. Ja, och det var min syster då, Eva då, som rekommenderade den till mig. Och då kände jag att jag måste bara berätta det för Caroline. Hur bra den är och hur viktigt det är att få den här balansoljan för hjärnan. Och framförallt då för dyslexi. Där vi måste ha våra fettsyror okej i hjärnan. För att vi ska både ta in på och ha uthålligheten att fixa allt som kommer in i hjärnan. Och då berättade jag för Caroline om detta och jag satt och förklarade för henne vad som hände och vad den bestod av och bla bla bla. Och när det var klart så säger Caroline så här: det var roligt att säga det, Mona, för att jag har en hund som har ont i sin axel. Och jag har varit hos veterinären med honom och veterinären säger så här att nej, vi ger honom inga sprutor. Du får gå och köpa fiskolja till den här hunden. Men Caroline, här sitter jag och berättar för dig vad den här oljan gör i huvudet, så din hund får detta. Hunden får alltså bättre grejer än vad vi får. Så på den vägen var det. Och Caroline, hon tog den här oljan och drack den varje dag. Och sen träffade jag henne och då läste hon, när hon läste sin sjuksköterskeutbildning, då hade hon ju, då satt hon ju på föreläsningarna, berättade hon, och då var hon fullt koncentrerad på föreläsaren och skrev. Och sen efteråt fick hon ju dubbelkolla med föreläsaren om hon hade förstått rätt det hon hade skrivit, att hon fick in rätt i huvudet. Och sen när hon kom hem så var hon så trött så hon fick gå och lägga sig. Ja, men du, så nu får du prova denna. Och det gjorde hon. Hon provade denna. Efter en månad, eftersom vi jobbade på olika scheman, så såg jag inte henne varje dag. Det är ju så. Så när jag sprang på henne efter en månad så frågade jag henne så här: Caroline, hur är du? Hur känns det? För jag var ju också nyfiken på detta. Så sa hon: vet du vad, sa hon. Och då läste hon vidareutbildningen då. Och hon sa: vet du vad, jag är fullt koncentrerad på de här föreläsningarna. Och jag orkar. Jag är inte alls så trött när jag kommer hem på kvällarna. Utan jag orkar liksom att vara ute och göra kanske andra grejer. Och gå igenom det som hon har fått reda på där då. Och då frågade jag Caroline om jag fick ta kontakt med er. Hon sa jättegärna. Och jag ville ju haft Caroline med här ikväll. Men Caroline är svårfångad. Hon har väldigt många järn i elden. Det är ju en, ni vet omega 3 och omega 6. Ja. Omega 3. Nej. För idag som kosten ser ut, vi är skapta. Från tidernas begynnelse så är vi skapta för ett nivå på 1-1. Lika mycket omega 6 som omega 3. Så är vi skapta. Fram till 1960 så hade vi ändå 4 gånger så mycket omega 6 som 3. Och det var okej. Men från 1960 och fram tills nu så har vi 12 gånger så mycket omega 6 som 3. Och det är snittet. Omega 6 ger oss inflammation. Och jag har ju tagit, Mona, vi har ju tagit omega 3 länge. I över 35 år. Ja. Olika sorter. Ja. Och jag jobbar som kostrådgivare och jag ser ju detta hela tiden med kosten. För jag jobbar med blodgruppskost. Ät rätt för din blodgrupp. Så har jag gjort de sista 12 åren. Har min eget företag. Och då alltid har jag haft omega 3 att sälja. Och balansoljan är en omega 3 bara. Och där är också olivolja i denna. Och det är olivolja som består av de bra polyfenolerna. Polyfenoler är växten, fisken och fruktens skyddsämne mot strålning. Solens strålar och insekter och bakterier. Och då har man sett att när man renar fisken och får ut den här vanliga oljan, som inte jag alls visste. Jag sålde en omega 3 olja för dubbelt så mycket pengar som denna kostar. För att jag visste att omega 3 är jätteviktigt. Alla behöver äta det för vår hjärna. För att det hormonella styrs av fiskoljan.
det är EPA och DPA och DHA, de här tre fettsyrorna. Så när jag kom i kontakt med denna så var det fiskolja och det var olivolja. För när man renar fisken och oljan tas fram så renas alla de bra ämnena mer och mindre bort. Och då har man satt till olivolja för dess polyfenoler. Så när man tar denna balansoljan så är det inte fiskoljan som gör mest i vår kropp utan det är olivoljan som gör mest. Här är en test. Det är inte vi som säger hur vi ser ut i vår kropp utan det är så att äter vi en balanserad kost, det kan vi se. För att här är en test som man gör ett enkelt blodprov på ett par flikar. Man lägger det i en foliepåse, skickar det upp till Vitas labb i Norge. Efter 15-20 dagar får vi resultatet och då kan vi ta det på vår mail. Ser vi på nätet. Och då ser man, äter jag rätt eller fel? Hur äter jag? Och det kan man läsa av denna testen. Så att det är ju testen som visar hur vi ser ut. Det skulle vara lite omega 3 också för det växer ju, det gröna. Och korna betar gräs och i gräs är det lite omega 3. Ska det vara, men vi har utarmat jorden. Selen som ska vara i våra jordar finns inte idag. Inte ens i löken. Jag har ett dietistprogram som jag knappar in. Finns inte den idag. Balansoljan. För att normalt så ska vi kunna bilda vissa fettsyror i vår tarm. Men vi har ingen bra tarmflora idag. Och det kan man se på testen. För testen visar 98% av fettsyror som vi har. Ja, det här är riktigt. Och man ser ADHD, det är jättemycket studier på det i Norge. ADHD är brist på fettsyror, bra fettsyror. Dyslexi, andra grejer. Psoriasis försvinner med denna balansoljan. Jag kan berätta att jag tog test på min dotter som är 33 år när hon väntar nu sitt tredje barn. Och det var rätt spännande för att hon låg jättehögt. Då låg hon på 19 omega 6 och 1 omega 3. Och man rekommenderar att man ska ligga, precis som du säger, på 4-1. För då får bebisen det bästa. Mamman får det bästa. Den tog ju Elin och drack den här oljan. Och sen efter 120 dagar tar man ett nytt test. Alltså 4 månader för att se hur våra fettsyror förändrar sig. För då har cellerna bytats. Och då ligger Elin på under 4. Och det är så många som, precis som du säger, som har ätit omega 3. Men det har ju inte varit med den här olivoljan, för det är 50% olivolja i denna oljan. Och det är den som gör att kroppen kan ta upp det här. De kompar varandra så bra. Ja, 50 gånger mer koncentrerade. 50 gånger mer än vanligt. Otroligt stark. Idag får alla som byter får ny lever eller organ, får nya organ, blir rekommenderade faktiskt av läkarna att ta omega 3. Och då är det en vanlig omega 3 som man köper ut i hem, alltså på apotek eller så. Och många gånger är den syntetisk när man köper något. Men detta är ju naturligt. Bara naturligt. Ja, vad ska man egentligen tro? Är fettsyrorna boven i dramat? Det kanske är det nya. Detta återstår att se. Diskussionen kan komma att fortsätta. Nu har detta företaget börjat att inrikta sig på oss som har problem med dyslexi. Vi vet inte, vi får ta det med en nypa salt. Är det bra eller inte? A human body is made up of 100 trillion cells. It is at this fundamental cell level that the difference between good and poor health is determined. Omega-6 and omega-3 fatty acids are essential for balancing the body's cells. They are both found in your daily diet, but are often consumed in the wrong balance. Our DNA is programmed for an optimal omega-6 to omega-3 fatty acid balance. Scientific study shows that the ratio to A4 is 3-1 or better. 60 years ago, the omega balance was about 4-1 in our Western diet. Presently, Europe has an average 15-1 imbalance, and North America as high as 25-1. Today, the World Health Organization, and among others, the Nordic Council of Ministers, recommends an intake of 5-1 of the essential fatty acids. Intressant.
Intressant. Ja, mycket intressant. Mycket intressant. Förstod ni, så ni hann ni läsa vad de sa? Det hann vi nog inte göra. Nej. Så. Det var ju ljus bakom texten. Så att ja, precis. De menar ju på det med att cellen är ju som ett ägg. Det är runt. Och runt cellen ska vi ha ett cellmembran. Och det cellmembranet ska bestå då av omega 3 och omega 6. Men eftersom, det stelnar ju. Helt rätt, eftersom maten vi äter innehåller så mycket omega 6 så blir det som ett litet tunt äggskal. Men vi har ju jättemånga celler. Och problemet är att när det blir ett tunt äggskal så får vi inte i oss så mycket näring som vi behöver. Vi får i oss lite grann, men vi får inte i oss allt det vi äter. Och nu är ju maten så pass dålig på näring så vi behöver ju allt vi kan få i oss detta. Och då är det så här att cellen har ju också grejer inuti sig som den ska komma väck med. Men då kommer den ju inte heller ut. Utan då stannar det kvar i cellen. Och då blir cellen sjuk. Till slut blir cellen sjuk. Det själv. Omega 6 har vi för att den ska, så fort vi får en inflammation så ska den komma dit och putta väck inflammationen och spränga den. Det är därför vi har omega 6. Vi måste ha det i oss. Men har vi för många omega 6 så blir det små eldar som bara brinner och brinner. Mm. Och har vi då som min dotter hade 19 stycken omega 6 och en brandman. Och då brinner det hela tiden och brinner och brinner och brinner och brinner. Till sist så blir det kroniskt. Mm. För man släcker aldrig den här inflammationen. Tänk 19 eldar och en brandman. Vilken eld ska han släcka? Så det är ganska naturligt när man väl börjar tänka efter hur det är. Så börjar man förstå hur kroppen fungerar och det är rätt häftigt. Mm. Det är Skriv då att man ska söka på omega 3 och omega 6 ratio. För annars är det en uppsjö. Där ligger alla vetenskaper. Men det var roligt att träffa er. Det var jätteroligt att träffa er.